Malik, kan du inte beskriva dig själv som person? Jo, jag är väldigt glad av mig. Väldigt energisk. Och gillar skoj, gillar roligt. Vad studerar du för linje på gymnasiet? Jag studerar samhällslinje på Plusgymnasiet i centralstationen där borta. När och var inledde du din fotbollskarriär? Jag bor ju långt härifrån, jag bor i Angered. Och där började jag med att, när jag var 5 så började jag spela för Marieholm. Sen var jag ett år i Gais. Och sen när jag var 10 kom jag till Kvidinge, och sen har jag varit här sedan dess. Du är anfallare. Ja. Hur skulle du beskriva dig själv i den rollen? Jag kan spela på väldigt många olika positioner. Men anfallare är kul, man får ju göra mål och delta i anfallet och känns bra. Vad anser du var dina främsta styrkor? Jag är väldigt snabb. Jag gillar att utmana. Jag är även bra på defensiven då. Ja, det blir kvalitet. Om du är lite självkritisk, vad behöver du bli bättre på? Ja, det är rätt så många grejer faktiskt. Jag behöver bli bättre på att lära mig när jag ska utmana. Så jag utmanar i fel tillfällen. Avslut. Väldigt mycket avslut. Du har ju tagit klivet upp till seniorfotboll. Blir det här din första säsong? Absolut. Hur ser du på den utmaningen? Väldigt kul. Mitt mål var ju förra säsongen att komma upp till A-laget nu. Och nu är jag här. Nu är det bara att köra på. Och visa att jag ska vara här då. Kriga på min plats. Hur mycket mer utvecklande har det varit för dig att träna med äldre? Mycket, mycket, mycket. Jag har ju spelat i laget här som håller superrätt och allsvenska klass. Så det har varit mycket lärorikt för mig. Så det känns bra. När du går ner och tränar eller spelar med U19, hur mycket märks det att du numera tillhör seniortruppen? Mycket faktiskt. Det känns mycket lättare om man ska säga så. Om man går ner och spelar. Men det är bara för att jag har varit här uppe och tränat här så mycket. Så det är stor skillnad faktiskt. Vi är här på Härlanda Park idag med anledning av den årliga talangmatchen. Yeah. Vad har du för intryck av måndagens stjärnor? Jo, det är intressant. Ville var ju med där förra året. Och jag ska vara med detta året. Jag tänkte fråga om dina mål för säsongen. Då antar jag att måndagens stjärnor står med på den listan. Absolut, absolut. Verkligen. Har du några fler mål? Att spela så mycket som möjligt, lära mig så mycket som jag kan och bli det bästa fotbollsspelare jag kan. Avslutningsvis, var ser vi dig om 5 år? England förhoppningsvis, Chelsea.